Hösten är här och med det följer jordbearbetning. Vi är igång och börjar så smått att förbereda oss för att så höstvete. Jag håller på och stubbkultivatrar rapsstubbar och spenatstubbar. Vi har även något fält där vi ska ha vete efter vete, men det plöjer vi så vi får ner växtresterna där. Men innan är det lite grann tid kvar innan vi ska så, och det känns rätt skönt att köra över det en gång nu så det får ligga lite, få ytterligare lite spillsäd, spillraps, spillspenat och gro, och så kör vi väl upp det igen om en veckas tid, någonting sånt, lite styvt kanske. Tänkte inte så före den 25 september. Kanske till och med dra det något ytterligare för att slippa risken för löss och rödsotvirus bland annat. Dessutom brukar det bli rätt mycket mer ogräs om man sår för tidigt. Så att en del av dem slipper man. Men vi tuffar på. Nu går vi in i en ny fas i hösten. Vi har precis idag startat upp med lökskörd. Vi är igång och kör 3 följevagnar och Stockholmsgården är här med upptagare och vi kör in till deras lager. Vi har även smygstartat lite grann med potatisskörd. Det är belana som ska gå som kulpotatis som Peppinge plockar upp idag. Och lite längre fram kommer vi även att dra igång fullt pådrag på övriga sorter. Där vi kör nu på löken så ser det ut att avkasta bra. Det är stora fina lökar, men vi har även platser på fältet där vi drabbades av de här stora åskregnen där i månadsskiftet maj-juni. Och där en del av löken tyvärr gick ut. Så vi får väl se när skörden är över vad det blir. Men jag tror dessa delar av fälten där vi kör nu kommer att kompensera upp en del. Så det blir nog inte så tokigt ändå. I den här perioden i väntan på att komma igång och plocka potatis så måste vi hitta på någonting annat. Och vi har fått all höstvete sådd förutom 5-6 hektar. Och där är potatis nu i det fältet så att det får vi så fort de är uppe. Men som tur är så är vi nära havet och nere i södern så vi kommer väl att kunna, ja i värsta fall så kan man ju så hela oktober ut med gott resultat faktiskt. Men nu passar vi på att lägga ut flytgödsel till våra ängsgrövallar. Insådderna av första vallarna de är redan körda, det är vi klart. Och i veckan här så har en av mina medarbetare Arthur sett till att tillväxten är nerputsad så ljuset kommer till och att gröden kan gå in i vila. Men nu är det viktigt att gödsla på den lite grann så den får kalium som hjälper till med övervintring och att den är i god vigör till våren, och sen får man spetsa på ytterligare då. Men vi lägger ungefär en 25 ton svinflyt på den nu. Fullvärdig NPK kan man väl kalla det. Och det är ett bra sätt att få brunnarna tomma så att vi klarar lagringen hela vinterhalvåret. Så det är väl det vi pillar med nu, och sen så håller vi tummarna för att vi snart kommer igång med potatisen. Plötsligt händer det. Nu ser det ut som om det blir potatisplockning idag. Jag och Frans vi är igång med att samla hem, eller köra till Peppinge rättare sagt, och hämta vagnar. Det blir väl 5 dubbelkopplade ekipage, så vi kommer att ha vagnar till stå i båda änden av fältet. Vi
tankar av stillastående. Det är 2 stycken boxerade 2-radiga grimupptagare. Så vi hoppas att vädret håller, regnet hänger i luften. Imorgon är det uppemot en 15-20 mm och en 10-12 i övermorgon. Men sen ser det ju faktiskt ut som om det skulle bli lite stabilare väder igen. Men det är stor risk att det blir någon dags uppehåll. Men vi håller tummarna för att vi kommer igång idag. Igår lyckades vi köra på till ungefär vid 5-tiden. Det duggregnade lite grann på eftermiddagen, eller på gränsen till för mycket. Men vi valde i alla fall att köra på. Vi fick väl upp ungefär 200 lådor potatis av sorten Queen. Det ser väl väldigt fina potatisar. Vi hade ju hoppats att vi skulle kunna fortsätta idag, men vi har blivit avbrutna av regn. Vi har fått ungefär 20 mm. På gårdsplanen hemma så står det vatten, så troligtvis kommer vi inte igång idag och eventuellt inte imorgon heller. Men tittar man i prognosen framåt så ser det ju ändå lovande ut för nästa vecka, så vi får hålla tummarna att vi kommer igång igen. Jag är iväg på ett litet event med Team BASF Sverige och tillsammans med de andra övriga Follow Farmer-lantbrukarna från samtliga säsonger 1, 2 och 3. Där vi utbyter erfarenheter kring film och hur vi gör för att få filmerna så bra som möjligt. Men även att kunna utbyta lite erfarenheter kring odling och våra produktionsgrenar och hur vi jobbar. Väldigt, väldigt trevligt. Ja, det var det. Nu ska vi ut på äventyr. Det var allt för denna gången. På återseende.